Quoi? Hallå, hallå! Hallå, hallå! God morgon, god morgon! God morgon! En dam någonstans i Norrbotten. Ja då, Ester Granström i Svartbjörnsbyn. Ester Granström i Svartbjörnsbyn. Det låter som du bor i urskogen, men det kanske inte är. Nej, det är en bit utanför Boden. En bit utanför Boden. Ja. Svartbjörnsbyn. Ja. Jaha, och du har valt någon musik som passar sig? Jo då. We'll be right back.
Då var vi på studiebesök på ett laboratorium för djurförsök. Personalen var trevlig och visade runt, men ingen verksamhet pågick. Det verkade skumt, så när guiden gick till höger gjorde jag tvärtom och kom in i en rum som inte var tom. En man med kniv var vad jag fick se, och en hjärtekanin låg bunden bredvid. Började skära kaninen och fly. De vände mig om, höll på att fly. De började springa, benen bar. Men framåt med håll och kom in i en sal. Sen bytte de hjärnan på en hund. De vände mig i stannarna en sekund. Men framåt på stund, så jag förstår. Det var för någonting våra kattningar som bor. Stoppa alla.
see dogs left trying my ones even now it's best but I'm gonna accept it. I'm addicted to everything, just what was best for me. If you got killed, I'd be free. My soul gets a skull break, says there'll always be an end fate. So I'm gonna change, it will stay the same. I'm addicted to everything, just what was best for me. So I know I'd be free. Du kommer till kärna med dig gudna. Ah!
arrivederci, arrivederci.
Den sista låten. Jag vill att du ska ta en ny när jag lovar att jag ska.
man rulla. Vi får cykloner, vi bravar allt vår djur och en gröna. I dalen, med vattnen, i rysa. Vi, för vi mår, och sen ska alla också lyga till den här skiten. Det är man rulla. Vi får cykloner, vi bravar allt vår djur och en gröna. Så sa jag, med vattnen, i rysa. Vi, för vi mår, och sen ska alla också. Men en stor rapport som vi tillgrar man fri. Men en stor rapport som de död utan. Jag tillgrar på skapen, där jag satt i hand. Vi startar en ny när jag låg och nassa. När jag låg och nassa, när jag låg och nassa. När jag låg och nassa, när jag låg och nassa. När jag låg och nassa, när jag låg och nassa. När jag låg och nassa. We'll be right back.
Sean has been. Like, I love that guy, so I've been made drones. Ready, come on, move. That's the wonder. Hell you, be on the road.